Vi vill presentera Familjespelet, ett interaktivt spel för familjer som vill förändra sin livsstil och få en bättre hälsa. Vi utgår ifrån de hälsoproblem som vi identifierat här i Västerbotten, övervikt, ohälsa, rökning och inaktivitet. Den här appen, den fungerar så att den är uppbyggd i moduler och där tar man de problemområden som är aktuella. Man följer hälsoutvecklingen för hela familjen och man kan också utmana varandra för att få mera stimulans i spelet.